Ja, kära vänner. Så var det då dags igen. Ett nytt år tar sin början. Jag heter Carl. Den tredje plägar vara Alfreddagen. Jag aldrig gillar spenat. Det kan jag säga på en gång. Alltså. Nej. Det är mycket som händer. Väldigt, väldigt mycket som händer. Det är en dramatik som heter duga. Verkligen. Det är fantastiskt. Helt fantastiskt. Vi skriver den 3 januari. 2022. Känns konstigt att uttala siffran. 2022. Det går lite numerologisk ångest över där. Ja. Som sagt, vi skriver den 3 januari 2022. Och då minsann, då är det en ny vecka. Och en ny vecka börjar alltid i de här sammanhangen med ett... vilken dag i veckan kan det vara nu? Jo, förresten, nu kommer jag ihåg det. Det är måndag och då är det måndagsmys, så är det. Ja, kära ni, det är ju helt otroligt faktiskt. Och jag vill tacka för alla gratulationer på den här födelsedagen. Det är en sån mängd och en sån omfattning på det där antalet gratulationer. Och ja, vad jag ska säga, överväldigande är ett milt uttryck i den saken. Det är helt makalöst alltså av många människor som faktiskt uppskattar det vi gör tillsammans och känner sig delaktiga i en gemenskap i det här. Det är helt otroligt och jag vill också rikta ett särskilt tack till de här människorna som inte vågar ställa sig upp i ljuset av verkligheten av olika anledningar, eller bör kanske man ska säga, annat som kommer våga tror jag, för de har vågat göra andra grejer och mycket värre prylar, så att det, men som faktiskt, ja, ger sig till känna ändå i de här sammanhangen. Det är otroligt värmande att se. Det måste jag faktiskt säga. Otroligt bra. Och som alltid för den här verksamheten vi håller på med, ett enormt tack till er själva. Fantastiskt alltså. Och det är helt otroligt vilken utveckling det är på det här. Och vi är ju en del i det här folkbildningsprojektet som kanske inte riktigt har en så ringa betydelse som många kanske hade trott från början, eller i alla fall börja upptäcka att det här kanske är någonting mer än vad det faktiskt föreföll vara från allra första början. Och det är otroligt roligt att se allt engagemang som följer av det här. Det är ni som gör den här utvecklingen. Det är ni som är rörelsen. Det är ni som är individerna i samhället som utvecklas, som gör att samhället utvecklas. Ja, det är som sagt mycket nu och vi har fått vårt bästa mys någonsin per tidsenhet nedtaget av YouTube, och det gällde även en herre i USA, Joe Rogan där, med några läkare som han intervjuade angående det här med covidiotin. Och vi ska väl säga det först som sist i den delen, att det finns en planering. Det finns en tanke bakom allt det här. Man gick inte in i det här med någon slags jävla ögonbindel. Det gjorde man inte. Det ska man tänka på nu. Och som sagt, det var det bästa myset någonsin förra onsdagen där. Den 29:e, det försvann alltså. Det var tillika Joe Rogans bästa klipp på YouTube någonsin. Och motiveringen var ju som man kunde vänta sig ungefär i det sammanhanget. Ingen alls, ingen alls. Nej. Precis, ungefär som min Facebook-grej där alltså. De hade så dålig personal på Facebook så det gick inte för mig att överklaga. Okej. Okay. Tyvärr visade det sig att det spelar ingen roll om jag är på Facebook eller inte. Rörelsen är lika fan igång alltså. Det tar oss en sekund att etablera nya plattformar för det här.
Men så var det här med de här plattformarna egentligen. Det här med att ta tag i den här jävla stridsluren alltså. Som Tengil har. Som får drakarna att vända. Tidningsdrakar till exempel kanske. Kan det vara en metafor för den dödligt förtärande elden. Hur kommer draken liksom sådär. Kan det vara information kanske. You never know, you know, until you know. Ja. Kan det sitta ihop? Kan det vara planerat? Det är många av er som greppar det här så jävla bra alltså. Det är helt otroligt, helt enkelt. Och ja, vi kör väl igång lite grann och i proppskåpet har det ju brunnit på många håll numera. Och ett av de ställena tycks vara då Stockholms central just nu faktiskt som drabbas av strömavbrott. Tänka sig. Kommunikationerna blir lidande. Det verkar konstigt. Kan det finnas en tanke? Kan det finnas planering? Vem vinner vad? På vilket? När? Vad är syftet egentligen? Mm. Har den djupa staten handlingsfrihet överhuvudtaget eller är de helt lost från problemformuleringsinitiativet? Har de tappat narrativet? Har medierna tappat sin roll som informationskanal till delar, till stora delar, till avgörande delar kanske? Kan det vara så? Det kan det vara. Och det är så. Helt jävla säkert. Ja, ni är bäst. Det är bara så. Och det är fantastiskt att få vara med om det här. Ni ska ha det största och tack för precis allt ni gör. Och den energin ni lägger ner på det här. Det är helt otroligt. Alltså, tack för gåvor och bidrag hos Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Det har ni blivit jätteduktiga på. Det är många tusen per dag som håller på med det. Den saken är helt säker. Och det är jättebra att ni hakar på Telegram-tjänsten. Så är det bara. Jaha. Och vi trallar väl på lite sådär. Och i det större perspektivet i det geopolitiska så händer det naturligtvis saker på den afrikanska kontinenten. Nu när man börjar bryta sönder den djupa statens operativa kraft. Rätt så ordentligt till och med. Den är kraftigt beskuren och i många förekommande fall direkt löjeväckande är det här nu. Det är fantastiskt att se. Det är jättebra. Och det måste ta sin tid det här. Det går inte på en gång. Det går inte att gripa och avrätta och tralala det här. Det måste vara slut med den typen av spekulationer. Nu, har man inte förstått det här ännu? Hur processerna går till? Hur det här med Sussmanfönstret går till exempel? Att det, man öppnar för någonting som sen ska leda vidare. För det är bara om individen förstår det här som det kommer till stånd en förändring som är varaktig och värd namnet. Det är bara så. Samhället kan bara utvecklas om individen utvecklas. Det är så också. Och det tror jag faktiskt att de flesta börjar förstå nu. Även om det finns en och annan galaktisk dimensionsfrekvens ödle lalala kvar. Men nej, det får vara slut på det där nu tycker jag. Jag tycker vi ställer oss upp på de sakliga grunder vi faktiskt har att stå på. Och så ser vi oss omkring i världen och så ser vi hur sitter det här ihop egentligen. Går det här att dra ihop? Går det här att korrelera till varandra? När man korsstabilerar, är det verkligen möjligt eller är det omöjligt? Kan vi se mönster? Kan vi se personer? Kan vi se strukturer? Kan vi se olika motiv som har föranlett olika händelseförloppsutvecklingar? Är det möjligt att se det? Eller måste det komma in mystiska oförklarligheter? Eller kommer det rent utav upp sådana här uppstigningar, alltså i dimensioner, så ingen behöver egentligen göra någonting, utan det kommer av sig själv liksom. Så det krävs ingen insats av någon, det går bara lätt liksom på det viset. Allt det här vi gör, det är helt i onödan. Alla kan bara sitta bak och det fixar sig liksom. Är de som på allvar tror det? Det tror inte jag det är. Så jag undrar, varför håller man på det här viset? Vi borde alla undra. Om inte det verkar lite tokigt.
i det här läget, när vi har hela planetens informationsinnehåll framför våra näsor och under våra fingrar. Känns inte det lite tokigt? Som sagt, måste ha kontroll på informationshanteringen. För det är den största delen av det moderna kriget. Och det är det här handlar om. Det handlar om folkbildning. Det handlar om informationshanteringen. Det är det vi håller på med. Det är de pusslerna vi lägger hela tiden. Mys efter mys efter mys. Och vi gör det klart, klarare och ännu mer klart. Utan att lägga sig i de försvenskade komparationernas förtrollande värld i det. 6 döda i attack i Kenya. Ja, en Kalle Blomqvistare är ju ett vedertaget begrepp i de här sammanhangen och den är ju liksom ingen nyhet, den metoden idag. Vad kan det här röra sig om för någonting? Vem har dragit vilken nytta av vad i de här sammanhangen? Det är speciellt. Det är mycket speciellt det här. Ja, och vad ska vi säga mer om den saken? Det måste vara så här. Det tar tid. Det tar olika tid på olika platser. Det måste finnas strategisk planering till grund för utvecklingen i det här. Om man ska få de effekter som man vill ha på lång sikt alltså. Det är så man måste ha gjort. Och den enkla grejen att Donald Trump skulle bli president utan en bakomliggande planering som är strategiskt verkande, det är ju bara att glömma bort. Det tror jag faktiskt de flesta begriper vid det här laget. Ja, och strömmen har som sagt gått och det är många som har uppmärksammat det här och undrar hur det kommer sig egentligen. Och ja, jag vet inte. Det är fotbollsspelare som helt enkelt... Det verkar liksom riggat det här med fotbollen. De verkar tycka att det är... Då är det egentligen skitsamma nu alltså. Kanske det här bröd- och skådespelsindustrin har spelat ut sin roll. Inte helt ännu, men snart så. Vad är det där värt? Vad är det värt liksom? Tänk på våldet. Våldets tjusning i det här. Man kan ju förstå egentligen de här primitiva känslorna, alltså sexualiteten och rädslan och ilskan och det här. Det är ju ganska lätt i och för sig, men våldet och blodstörsten och sådär. Men man får ändå tänka sig så här, det är en sak på Colosseum kanske på något vis alltså. Det är en helt annan sak idag. Det är ju liksom inte det moderna kriget om vi uttrycker oss som så alltså. Och är det så att det handlar om kinetisk militär verksamhet så är det helt säkert att knytnävskamp, det gick ju tiden för en bra stund sedan alltså. Det är lite grann det där med Indiana Jones liksom. De kommer med ett stort svärd och han skjuter honom rakt av i dagens läge. Vederbörnen är förgiftad, förintad, hej och hova, innan han ens har fattat att han är utsatt för det. Helt garanterat. Så jag vet inte, vad är charmen med det där egentligen? Charmen att vara primitiv. Vad är det för någonting? Man kan säkert vara primitiv med viss känslomässig behållning. Det kan man absolut vara, men jag är inte säker på att det är så jävla utvecklande. Det gäller i så fall att förfina det där på något vis. Att hela tiden hålla det intellektuellt baserat. Att vara intellektuellt, emotionellt orienterad. Den här banala filosofiska materialismens tidvarv, den är till ända. Den är till ända. Vi måste ta ett steg framåt nu. Man kan kalla det för kliva upp en dimension om man vill. Men det är detsamma. Men man kliver ingenstans utan att själv ta ett steg. Det är så också. Det kanske man ska minnas. Med fördel till och med. Kan man göra det? Mm. Faktiskt. Jaha. Och vad ska vi säga? Ja, det är... AstraZeneca kan bli avgörande i kampen mot omikron.
ja, vad ska vi säga? Livräddare, säger Mogha Kamal Jani, expert på global hälsopolitik till Wall Street Journal alltså. Och expert på mördarvirus då, alltså jaha. Ja, vad ska man säga egentligen här? AstraZeneca, vilken roll spelar de i de här sammanhangen? Vad är det för något företagskonglomerat egentligen? Har delar av det här företagskonglomeratet kanske varit inblandad i de här sakerna, hanteringarna i olika sammanhang? Har det liksom utsatt till exempel den amerikanska befolkningen och så vidare och globalt också då naturligtvis för någon form av övergrepp i den saken? Har de kanske rent av varit inblandade i det här med det där valfusket då i USA? Kan det finnas sådana parametrar i det här? Innebär det i så fall att det här är någon form av brott som kommer att sortera under militär lagstiftning i USA? Nu när vi ändå har byggt sådana här fina förvaringsenheter här i Sverige. Kan det vara så? Ja, man bygger ju på Guantanamo här. Fast man har inga fångar kvar knappt. Men man bygger nya rättssalar och sådana här grejer. Vad beror det på? Ja, det beror i vart fall inte på att de här är människorna är lönnmördade redan då och har försvunnit och man ska hålla bluffrättegångar. Det är alldeles säkert. Det är alldeles säkert. Vad skulle man tjäna på det? Det är ingen risk att det skulle användas i omvändande syfte från den djupa statens sida kanske. Ingen alls. Nej. Jag vet inte. Får vi se. Vi får se helt enkelt. Ja. Jaha, och vad ska vi säga? Det är bekortare semester då för de som åker husbil. Ja, det är ju lite som det är nu med dieselpriset, men det måste ju vara tydligt här i landet. Det går inte annars. Och vi har pratat om det där några gånger och ja, rekorddyr diesel, alltså kostnaden förs över direkt på konsumenterna och prisbildningsmekanismerna på energi överhuvudtaget. Är det någonting som verkar rimligt? Är det för största möjliga samhällsnytta eller är det för någon annan sort av nytta, typ av nytta i det här? Är några av de här politiska kulisserna kanske också med i den här ekvationen? De måste liksom finnas för att motivera de här ekonomiska åtgärderna som i sin tur håller i det här. Håller det under tryck, under ekonomiskt förtryck. Kan det vara så? Att det är själva systemsammansättningen? Ja, det ligger nästan i farans riktning tycker jag. Nej, eller? Jo, det känns lite så faktiskt det gör det. Det gör det. Jaha. Och som sagt, var går smärtgränsen och tuggar och sväljer? Som sagt, och nu är det snart julglansplundring och då blir det ännu fler varv runt den här granen i 13:e jul. Dansas julen ut alltså. 13:e Knut heter det. Dansas julen ut. Ja, det är lite speciellt så där. Och SMHI färgvarnar, det är mycket enklare än att se hur verkligheten ser ut. Och det är lättare att förstå att det snöar och så is, blåst, vind. Och så borde få en egen färg så man vet om det blåser eller så. Typ liksom en egen färg alltså. Så man vet liksom. Alltså SMHI varnar för ishalka rejält halt på vägarna. Och så en så stor gul prick i mitten här då, då. Och ja, vad ska vi säga? Farmor sa så här alltså att vädret har blivit så mycket sämre sedan det centraliserades till Norrköping eller Rollo omskrivet sen det gick politik som påverkansoperation in i meteorologin alltså. Och ingen har väl missat hur det här meteorologsamfundet värnar om då klimat. Ja, paranoian då eller vad vi ska kalla det för. Eller klimatpundandet ska vi kanske uttrycka det som. Ja, det är ju som det är det där naturligtvis och det ser ju ni.
bättre än andra då. Och det är lite pandemiskt det här som sagt, med att någras, ja, rätt att yttra sig är mera rätt än andras rätt, helt enkelt. Och ja, vad ska vi säga? The Joe Rogan Experience alltså, han rensas officiellt bort från googlägda YouTube där, och det är samma drabbade ju oss samtidigt här, och det var tillika, liksom där då, så var det vår bästa sändning i tid någonsin, och den togs bort i natt då. Och ja, det är vad det är nu, helt enkelt. Och det ser alla. Alla förstår att det är någonting. Alla förstår att vi inte sitter och rabblar ur oss bara galenskaper. Det finns hur mycket underlag som helst. Allting grundar sig ändå på artiklar från större internationella medier i princip. Och i förekommande fall även våra egna medier, dock med då kanske något mera syrlig adressering till vad våra medier förmedlar för information. Alltså det är ju också en del av det här. Alltså det handlar ju om att se vad gör de för någonting, och varför gör de det, vilka syften och så vidare, vilka nyttor och intressen egentligen företräder den här informationsbildningen, den här informationshanteringen, den här delen av det moderna kriget som förs mot den egna befolkningen. Alltså så är det också. Det är alltid där den största insatsen ligger. Ja. Jaha, i USA så är det naturligtvis, ja, Marjorie Taylor Greene då blir avstängd på livstid ifrån Twitter då. Och det är ju lite sådär nu också i samband med att det här rullas upp. Den här testmetoden PCR, den är helt off alltså. Och det i sin tur innebär ju att de här testerna, man kommer de att visa egentligen? Ja, ovillkorligt är det ju så att det kommer visa att det förekommer då en massa vanliga sjukdomar som fanns innan covid finns plötsligt igen. Då kan till och med svensk räkna ut att det där är någon form av konstigt resonemang. Helt säkert. Det verkar precis som att man använt den här covid-19 för, ja, någon form av opinionsbildningssyfte på något vis. Alltså skrämma och så vidare. Och som vi alltid har sagt hela tiden, från första sekunden, det här var gjort för att dölja den mekaniska inneboende funktionen, alltså naturen och karaktären på det valutafinansiella systemet som är skuldmättat. Men det går ju inte att tala om det öppet. För då kommer ju någon ställa frågan, vad fan, när blev det liksom? Vad ska svaret bli? Har det alltid varit det? För de kan ju inte säga något annat, för det har ju inte ändrat funktion. Så är det ju inte. Enskilt kontrollerad räntebelastad skuld har funnits där sedan 1931. I princip när banken infördes. Ah, okej då, give or take alltså. Ivar Krygers imperium skulle haverera, bunden skulle lossas från guldmyntfoten och det tyska banksystemet skulle reformeras. Mm. Man kan väl säga så här att man får vara rätt så hyfsat blind om man inte ser vilken part som kontrollerar minst eller två av de här faktorerna. Sen behöver man inte vara så skitsmart för att räkna ut att det är även tredje. Men ändå, alltså, det är uppenbart två av tre där som är helt kontrollerade från Nationalskatan 8C. Ja. Är inte det tjusigt, så säg. Nyttotagandet, var hamnar det någonstans? Varför blev det så? Och så vidare. Ja. Jaha. Och som sagt, många grattis då. Ja, jag tackar så väldigt mycket. Och Israel har kommit på den geniala idén för att väcka befolkningen. Israel sitter ju lite så där dåligt till socialpsykologiskt formateringsmässigt alltså. Det får man ju säga. Alltså, de sorterar tillsammans med Sverige och Danmark en enskild liten kategori över människor som kan sägas ha en högre orientering mot filosofisk materialism. Och därför, till exempel som vi beskrev här förleden då, eller från mysen, att den här australiensaren där, eller om man var Nya Zeeländer med kronkoloni tillhörig var han hur som helst, men det spelar ingen roll. Ja, som hade 8000 år kvar på det här straffet då. För den här skulden då, på barnbidragen, eller underhållet. Mm. Och vi hade gällstugor fram på 1800-talet. Där folk låses in som hade lånat pengar och inte betalar.
Fast betalningsmedlet består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld. Och skulderna alltid måste överstiga mängden betalningsmedel i cirkulation. Ja. Alltså betalningsåtagandet, betala tillbaka skulden och räntan, kommer för alltid vara större än den tillgängliga medel, betalningsmedel i ett sånt här system. Och till slut blir det så stort så att det där börjar växa av sig själv. Vi blir tvungna att låna för att försörja likviditeten för kostnaderna för de tidigare skapade skulderna. Mm. Det är inte så svårt egentligen. Men ack så trögt med viljan. Ja, Israel ska ge alla äldre än 60 år en fjärde dos covid-vaccin, säger premiärminister Naftali Bennett. Och ja, omikronvågen är här och vi måste skydda oss själva. Det här är ju ett pedagogiskt grepp givetvis. Och ja, nu vet inte jag exakt hur den inrikespolitiska situationen ser ut i Israel. Men jag utgår ifrån att de faktiskt också reser sig upp. Jag konstaterar att det har blivit lite fel här i det allmänna medvetandet. Alltså, så här kan man inte ha det. Alltså, det är precis som Benjamin Netanyahu uttrycker saken. Israel har den djupa staten alltid bestämt och det har aldrig varit någon fråga om någonting som helst annat. Någonsin alltså. Ja, men det börjar alla se nu också. Och då blir det ju lite löjeväckande kanske med de här diskussionerna med förintelser och sådana här grejer. Eftersom det alltid har varit så, då tror det väl också ha varit så att det fanns en planering bakom det här. Och det är frågan om vilka stod för den planeringen och vilka intressen det var. Och då kommer vi in i massa sådana här sammanhang som tyvärr inte stämmer allt för väl med den historia vi har fått oss till livs under våra liv. Av samhället och medierna. Och det är inte så svårt att räkna ut varför det är på det viset. Det är allt fler som klarar av att göra det på en gång, faktiskt. Jaha. Ja, USAs president Joe Biden har försäkrat sin ukrainske motsvarighet Vladimir Zelensky att Washington och dess allierade kommer att reagera beslutsamt i händelse av att Moskva invaderar sin granne. Det är ju ganska dramatiskt språkbruk kan man säga, men de pratade i telefon igår på söndagen och Vita huset släppte senare ett uttalande. Bortsett från de vanliga kommentarerna om USAs engagemang för Ukrainas suveränitet och territoriella integritet sa Biden också till Zelensky att Washington inte skulle diskutera några frågor som direkt skulle påverka Kiev bakom ryggen och sa att ingenting om dig utan dig. Ja, det var en nyckelprincip i bilaterala förbindelser. Ja. Men Biden har ett problem där alltså. Han har ett problem med energibolag. Nancy Pelosi har ett problem med energibolag. Det finns flera amerikaner som har problem med energibolag. Det finns de som har problem med banker i Ukraina. Inte Swedbank minst, alltså, utan det finns en hel del sådana här grejer. Mm. Och som jag har sagt, Ukraina kommer att bli en hotspot för svensk vidkommande i vad som nu kommer. Det är ingen diskussion om den saken. Även om det kommer många hästar galopperande in på många olika upplopp ur olika perspektiv just nu in mot Sverige och Arsenalsgatan 8C. Det går liksom inte att missa det här längre nu. Det gör inte det. Men som sagt, den breda massan är inte riktigt på bollen ännu. Så det blir några varv till kring granen. Det kommer bli flera år. Helt säkert. Men det kommer att hända stora grejer och det kommer att hända enorma förändringar också. Men vi är ju liksom inte framme vid slutet. Det tar aldrig slut. Det tar en slut den dagen vi slutar utvecklas. Då tar det, eller vilja utvecklas. Då tar det slut. Fast på fel sätt. Vi får aldrig sluta. Det är vår uppgift att gå. Sätta den ena foten framför den andra. Upprepade gånger. Traska på, helt enkelt. Utvecklas som människor. Förstå oss själva bättre. Våra egna känslogrunder och värderingar och så vidare. Jaha, och
Ja, utöver det här att hylla USAs president, eller resident ska vi snarare säga då, förtroendeskapande åtgärder för att minska spänningarna i Donbass, såväl som aktiv diplomati för att främja genomförande av Minskavtalen till stöd för Normandiformatet. Och ja, vad är det här egentligen för någonting? Är det inte så att underlivsporslinet faktiskt vet vad han gör? Vad sa Donald Trump för länge sedan? Har aldrig nämnts någonting om vad som krävs där. Man vet ju faktiskt att det handlar om optiken. Kan det vara så att det krävs skådespelare? Kan det vara så att den här Chris Ray, amerikansk underrättelsetjänstchef, har spelat Sova räv hela tiden? Varför får han aldrig sparken? Det är ju helt sjukt liksom. Varför fick han aldrig, varför gjorde de inte något åt det där? Varför lönnmördade de inte är på Guantanamo och satte in en replika? Den där typen av uttalanden, de är så jävla omoderna och korkade. Så vänligen alltså, hedra er själva lite bättre, ni som känner att ni absolut måste hålla med den typen av resonemang. Det är bara så alltså. Det kommer att bli fantastiskt och det här kommer att lösa sig, men det kommer inte att lösa sig på så vis att det blir primitivt. Det finns ingen anledning, eftersom det inte kan vara eller utgöra en möjlig målsättning i det här. Målsättningen måste ju vara längre bort. Det går inte med det här primära skiten som syfte och mening. Man måste försöka se längre. Och då duger inte känslostyrning helt enkelt. Då måste intellektet in i ekvationen. Det finns inte annat. Det bara måste vara så. Och det kan inte vara på något som helst annat vis. Vi är inte fullkomliga som individer, och våra primära känslor alltså, primitiva känslor. Prim alltså. Primfunktion. Mm. Man måste tänka efter. Ord är viktiga. Det har påpekats till leda. Tårögd leda av många. Ska han tjata om det nu igen? De där förbannade orden. Kan man inte bara få vara glad? Eller varför inte? Ska vi inte prata om något trevligt? Ni vet hur det är. Själva. Så tänk också på att ni själva spelar en roll i de här sammanhangen. Men ja, det är bra att komma ihåg faktiskt. Jaha, och vad ska vi säga? Den här Brasiliens president Bolsonaro, han är lite krasslig verkar det som. Och han har hastigt och lustigt blivit inlagd på sjukhus. Det händer naturligtvis saker i Brasilien som ett mycket stort land. I Sydlatinamerika, ja. Som Argentina, som Chile. Vad har de gemensamt i de här sammanhangen? Den industriella kapaciteten, vad bygger den på för någonting? Fungerar den bra utan kraftförsörjning? Behövs det? Inga telefoner. Brevduvor istället. Mm. Ja. Och jag vet att våra siffror på kanalen har ju varit manipulerade alltid. I princip. Och jag vet att det är därför det är väldigt många fler som ser på det här, den här typen av klipp på den här kanalen än vad man har kunnat utläsa. Så är det också. Och jag vet att man från den sida som motverkar den djupa staten, då, ja, man vet att man måste ha kontroll på det här. Man kan inte liksom låta det här hållas på det sätt som har varit. Och sen tror att det ska fixa sig. Det kommer inte att göra det då. Vi är där vi är av en anledning. Man har låtit spelare hit för att kunna exponera. Man har låtit resident underlivsporslin ta den masken på sig helt enkelt. Mm. För att exponera, vad är det här för någonting? För att exponera valfusk. För att exponera covidiotin. För att exponera
läkemedelsindustrin för att exponera det militärindustriella komplexet, för att exponera banksystemet med sin inneboende funktion och karaktär. Man har lagt en enorm strategisk planering bakom det här. Det är helt jävla säkert. Och vi ser det mer tydligt för varje sekund som går då. Och ja, det är ju lite som det är. Bolsonaro, han knivhuggs för ett par år sedan, och det kan ju möjligen spöka i de här sammanhangen. Och ja, han har problem med tarmarna då. Och ja, som sagt, en osthyvlad aktiekurs för Evergrande. Ja, det kan man säga, att det ser ut som att det rullar lite lutar för Evergrande i de här sammanhangen. Och ja, någonstans i den delen så har man nog faktiskt från kinesisk sida också förstått vad det här är för någonting. Och det skulle rent av kunna vara så att man har koordinerat insatserna över tid och rum. I den meningen att de andra länderna som också har problem med den djupa staten faktiskt bidrar med olika åtgärder och insatser i tid och rum. På ett sätt som gör att den djupa staten totalt sett får allt mindre handlingsfrihet, blir allt mer beskuren, tappar problemformuleringsinitiativet, narrativet i en större utsträckning. Det är vad det här handlar om. Och det är fantastiskt att det är så många i det här landet nu som faktiskt kliver upp på en så pass hög intellektuell nivå att det här är vad då höga abstraktionsförmåga eller, ja, på tanken. Det som Stefan Ingves sa, att Riksbanksdirektionen led en så påtaglig brist av en gång i tiden. Och möjligtvis är det väl därför han, så att säga, förblir vid rodret som styr man hela tiden. Han kommer liksom inte därifrån, det går inte. Det är för jävla snävt i kurvorna för de andra. Mm. Så, det är lite komiskt faktiskt, det får man ju ändå säga. Och jaha, de här avstängningarna, det är ju vad det är naturligtvis. Och yttrandefrihet, det är ju någon form av grundläggande rättighet kan man ju tycka i olika sammanhang. Dock inte under de här enskilt kontrollerade vinstmaximeringsintressernas regim då. Där kan man inte förräkna med, för det bygger ju inte på det alltså. Det är ju tvärtom då, det ser vi ju faktiskt konsekvenserna av här och nu. Och de flesta börjar ju tycka att det är lite konstigt att det där får hållas. Men det måste alltså vara en tillräckligt bördig optisk mylla i det. Bilden måste vara mer tydlig för tillräckligt många för att det här ska gå att hantera rent utvecklingsmässigt och kunna drivas i önskad riktning. Så, och det duger alltså inte att sitta och vänta på dimensionsupphöjelser eller frekvensförändringar och så vidare. Det kommer inte av sig själv alltså, individen. Individen måste hela tiden faktiskt ompröva sina egna känslogrunder och värderingar för att komma vidare, för att inte bli stående, för att inte stelna och bli förstelnad. Så. Det är givet egentligen. Jaha, och det går ju ingen vidare för flyget heller. 2022 börjar med 4000 inställda flyg, och det är fantastiskt, och det beror naturligtvis på omikron då. Och som sagt, den här grejen är ju kapad. Omikronet kommer att skapa en form av resistens då mot den här typen av virusar just då, är det väl tänkt då, så vitt det går att förstå. De här nya testerna, ja, de är vad de är. Helt plötsligt kommer inte PCR-testerna vara någonting att hurra för. Det går ju liksom inte att använda, det blir ju fel utslag. Visste man inte, men hur kommer det, så varför behöver man nya tester nu för? Varför har CDC gått ifrån PCR för att sluta med dem? Vad blir det för optik av det här? Vad kommer folk att tycka egentligen? Mm. Det är vad det är alltså. Det är helt säkert. Helt säkert. Jaha. Och det går inget bra för SJ eller gamla banverket, och det är signalfel lite sådär
grannar då. Och SJ ställer in fler tåg efter omfattande fel då. Och ja, vad ska vi säga om det där? Är det där någonting som ska ligga i händerna på enskilda nyttomaximeringsintressen? Ja, man kan höja priserna då på de avgångar som... Och då har man ju ett högre netto på dem helt enkelt. Är det okej? Okay? Är det så det är tänkt att det ska vara, fungera? Vilka funktioner egentligen ska tillhandahållas av samhället och varför? Eller omvänt kan man säga så här, vilka funktioner bör definitivt inte hållas i närheten av enskilda nyttomaximeringsintressen? Eftersom det är inget bra för samhället, det är dåligt för samhället helt enkelt. Ska det vara så svårt att fatta? Ska det vara så svårt att fatta att det är inte så att det kommer inte komma en enda bra uppfinning om vi tar bort vinstmaximeringsmotivet för den enskilda så att säga. Det kommer komma folk som vill göra saker för allmännas bästa, helt säkert. Det finns sådana. Kanske är det mer av det vi behöver än mindre av det. Det kan ju möjligen vara på det viset, jag vet inte. Men det är många som har svårt att se det så faktiskt. Och det kan man ju tycka är lite beklagligt möjligen. Jaha, signalfel är som det är. I USA då så har försvarsministern Lloyd Austin efter att ha blivit då dubbelvaxad och boostad och hela middevitten där så har han fått covid. Och ja, vad ska man säga? Han får hålla sig i den där... Eller det intervallet där han då så att säga är... Om vi uttrycker så, han är tacksam för att han inte fick svår covid och dog och såna här grejer. Alltså det blir lite grann löjligt nu va? Det blir det. Och de som inte vill förstå henne, de får hålla på med sina varv runt lyktstolpar eller granar va? Det är bara så helt enkelt. Och förr eller senare så märker de att de kommer ingen vart faktiskt. De går runt i cirklar, de utvecklas ingenting. Mm. Och det gamla samhället kommer aldrig tillbaka. Det är dags att fatta det nu alltså. Det går bara inte att göra det här för snabbt för sig själv alltså. Man tänker efter och sen så har man gjort det ordentligt. Och sen när man är ärlig med sig själv så alltså, är det här ens rimligt att hålla på och tramsa på det här viset. Det bygger på skådespel också. Optik. Det måste finnas, som vi har sagt, det måste finnas rätt många dinosaurier. Mm. Ödlor kanske? Ja. Kan det finnas anledning till det? Att det heter så? Kanske djupt grundat, man vet ju inte. Det kan finnas historiska exempel på det här. Det kan ju vara så då, faktiskt. Där de här myter och så och sägner uppstår då. Och ja... Professor i USA varnar för att USA kan bli en diktatur 2030 här om det kommer så går så illa så att Donald Trump kommer tillbaka. Vi vill ju inte ta det här för att Donald Trump aldrig har lämnat eller sådär, utan att det här är bara teater, det är ju ingenting som någon vill kännas vid, alltså då är man helt galen. Om man säger något så här, att det här är en långsiktig strategisk planering som leder fram till att man sanerar bort den djupa staten som ingrediens i det geopolitiska spelet. Att den här globalismen och det här förespråkandet av frihandel som måste regleras. Man hör ju liksom att det är regler. Vadå? Fri? Det är väl utan regler det antar jag. Ja. Och så måste man göra regler för den då. Mm. Och är det regler? Vem skriver reglerna med vilket syfte? Det är inte för att gynna någon som skriver reglerna här, eller det är för några andra skull, eller? Jaha. Jaja. Jaha. Ja, man vet ju inte så noga nu för tiden. Det är så mycket konstigt som händer. Jaha. Och ja, expert sprider panik och rädsla att räkna smittfall, säger man då i USA då. Och man får nästan ställa sig frågan, var inte det själva tanken då? Det här gick inte den sidan ut. Det får man ju misstänka att det var ju faktiskt ett opinionsbildningssyfte med det här som tidningarna höll på med.
och liksom skrämma upp folk och få dem att ta de här vaccen då och så vidare. Och boostershots och allt vad det är då. Mm. IQ-test sa vi från början. Mm. Mark my words to the letter. Ja. Vad det här kommer visa sig vara. Mm. Är det rimligt att det är liksom... det kommer få... Ja. Antrax att framstå som... rena hälsosmörjan liksom. Mm. Alla vidlyftiga grejer. De här är allt ifrån befolkningsreduktions... bla bla bla. Vem kan det vara som friskar på i den ändan då? Det handlar om teater. Mm. De här grejerna, många av de här som gör konstiga saker nu, vad är det inte det? Verkar liksom lite over the top sådär. Behöver det vara helt utan planering? Det tror jag inte. Någon kan ha tänkt till. Vi ska inte utesluta den risken helt ännu. Nej. Och sådana här saker som att Donald Trump tillhör den djupa staten. Och, alltså, visst, man ska ha respekt för att folk faktiskt inte kan så mycket om historien, hur underrättelsetjänstkollektivet, utpressningsverksamheten eller hållhagsbusinessen då. Och, ja, med det militärindustriella komplexet eller familjerna bakom inblandningen i det här och vilka har gjort vad och när och varför och så vidare. Det behöver inte kunna så mycket sånt där för att ha ändå vilja ha idéer om att det här är fel liksom. Och, men det blir ju trots allt ingen problemformulering värd namnet riktigt ändå alltså. Utan det blir massa yvigt skit i det. Och förändringen kommer bara och sen kan vi gå tillbaka till vårt gamla liv igen. Som ledde oss hit. Undrar vad det kommer leda oss den gången då. Ingen behöver ändra på någonting utan det är bara att köra så blir allt bra istället för som det blev nu. Om vi bara ändrar på systemet. Det är ingen risk att det kommer en massa människor som ändrar tillbaka systemet i så fall. Fast de tänker inte tala om det innan. Det finns ingen risk för det. Mm-hmm. Ja. Det handlar om folkbildning. Det handlar om optiken. Det handlar om att kratta manegen. Och så vidare. Svenska professorer har naturligtvis inte riktigt samma inriktning i de här sammanhangen. Om professor från Umeå, han kan naturligtvis inte alls låtas hållas med den där typen av konstiga tankar. Att det här har skett med någon form av uppsåt ifrån någon part av någon okänd anledning i så fall naturligtvis. Naturligtvis. Ja, ungefär... som att det andra världskriget eller första världskriget eller det kalla kriget eller något annat krig under förra århundradet helt saknade planeringsintressen från det gamla vanliga gänget, den djupa staten alltså. Alltså, ja, det börjar bli vad det är helt enkelt nu. Jaha. Och läkare anpassar sina intyg för att fler ska få ut sjukersättning. Man måste ju trots allt få ut pengarna i cirkulation nu för att här inte ska spåra ur fullkomligt i takt med att den realekonomiska stagnationen som sker på grund av deflationen där, det, ja, för att den inte ska ta överhanden totalt för snabbt här nu. Det ska man också tänka på. Alltså. Ja... ja, Försäkringskassan har egentligen aldrig varit något annat än grundläggande syfte, har haft som grundläggande syfte att den djupa statens egen nytta, man ska kunna upprätthålla det här systemet. Helt enkelt. Driftsätta pengar i realekonomin då. Det har ju varit själva. Därför har vi ju också det här med prisbildningsmekanismerna, de är ju helt skruvade, förvridna. Har aldrig varit någonting som egentligen haft någonting med verkligheten att göra. Och det kanske är dags att förstå nu här. Att det kommer att bli oerhört svårt att hålla fast vid de här gamla föreställningarna. Till några som helst delar. Och sen orientera sig mot en lösning alltså. Och tro liksom att jag tycker det ska kosta så här. För det har jag alltid gjort.
Vi vet inte vad någonting kostar eftersom själva närvaron och pengar är behäftad med en kostnad som vi inte ser och aldrig har förstått i tillräckligt stor utsträckning och omfattning. Det måste man också komma ihåg i det här. Vi vet ingenting egentligen i den meningen. Faktiskt. Jaha, och vad ska vi säga? Israelisk tidning hackade efter ett år efter Soleimani-mordet. Vi har ju pratat om Qasem Soleimani nu några gånger här. Och det beror naturligtvis på att han kommer att komma upp i de här sammanhangen. Av någon anledning, fast han är död. Precis som Jamal Khashoggi också kommer att göra. I den meningen. För övrigt kommer också Hariri i Libanon att komma upp i det här. Han kommer säkert upp i någon form av kungligt sammanhang i och för sig. Men då avser vi inte främst Mohammed bin Salman. Även om man för all del kan dyka upp där också. För de har haft att göra med varandra. Nej, det är inte det vi tänker på. Vi tänker mer på Sachsen-Coburg-gåta. Naturligtvis. Det kommer tillbaka. Det kommer att bitas. Det kommer att göra ont. Det bitet hamnar. Bettet hamnar. Mm. Uthörda bestens bett var det, va? På Cecils bar. En ung spartan. Kanske. Mm. Jag tror det var så. Ja, ja. Jaha, och ett fartyg i Röda havet har blivit kapad av Houthi-rebellerna och det där är ju en gammal fin konflikt numera och det ska inte gräva så mycket järnvägstunnlar helt enkelt över det här Adenviken då, eller upp till Adenviken. Det ska helst inte göra det. Och det handlar naturligtvis om strategiska naturresursflöden i den här meningen också. Det där med järnvägar från Afrika, det har aldrig varit populärt helt enkelt. Och det är samma organisationer, det är samma strukturer, det är samma jävla företagsintressen i det här, precis som det alltid har varit. Och ni vet mycket väl vad vi pratar om i det här. Och fler politiker vill förbjuda omvändelseterapi alltså. Och det känns svenskt, så kan man ju säga. Och en ny term då är på väg att ympas in i språket och jag hoppas att en kommande proposition som vanligt innebär en grundlig, kristallklar definition som höljer över intrycket av särbehandling. Ja, jag vet inte vad vi ska säga. Det här med att prata med varandra, det är klart att det kan ju vara farligt, alltså kommunicera. Det kan det ju vara. Och vederbörna har ingen som helst ansvar för att känna och tänka någonting. Det är bara liksom att sitta still och trycka in grejer i ögonen så här. Ja, eller i öronen. Eller hur är det egentligen? Jag tror ni vet det här. Så det blir lite... På måndagen Dagens Industri, de har många lediga journalisttjänster. Då kan man ju undra hur det kommer sig egentligen. Och har man ägardirektiv i de här bolagen? Eller är det upp till var och en att skriva vad de tycker är bra och roligt och lämpligt och så här grejer? Mm. Det är konstigt. Det är konstigt att inte fler fattar faktiskt. Men det kommer. Det kommer. Var inte oroliga. I den meningen. Det finns ingen som helst anledning till oro. Det är bedrövligt som det är egentligen har varit. Ja, det där med ödlor alltså. Och vi har ju pratat om Axel Oxenstierna och hans första spionchef. Han hette Anders Ödla. Han måste vara släkt med Anders Lindberg alltså. Eller hur menar de? Lindberg betyder det ödla alltså. Klänning heter i alla fall ödla. Eller var en ödla. Och jag vet inte. Alltså Lindberg, nej. Anders där, han är väl mer lik... jag vet inte. Grimma Ormtunga. Kanske. Ja, just det, Ormtunga, då är han en ödla också. Ja, det är så här... Double speech, ja. Det är det här med folksägner, sager. Hur är det där?
Ja, det är fantastiskt. Och som sagt, ja, det är ju lite sådär med allt sånt här nu. Det är orden, det är tankarna. Ord påverkar tankar. Så är det. Utveckla ett språk. Det är fantastiskt att se. När ni uttrycker det. Det är ett ljusår emellan. För kort tid sedan. Det går ju så in i helvete snabbt. Och ju fler ni är som gör det här. Och de som tittar på det här. Och det är otroligt många som tittar på de här diskussionerna. Ni har i trådar och så vidare. Och det är mycket, mycket, mycket starkare. Än vad någon utanför det här vill erkänna. Det är bara så. Det här är vägen framåt. Många andra vet det, men någon, ja, de vill helst ha makt. Helt enkelt. De vill bestämma. Ja. Men det är inte att leda. Det är det inte. Det är det inte. Mm. Ni är fantastiska. Det ska man fan inte sticka under stol med. Alltså. Jaha. Och ja, vad ska vi säga? Vårat klipp då från den 29 är som sagt borta. Men det kommer att komma tillbaka. Och bita dem i. Ja, där det känns helt enkelt. Det är planerat så. Alldeles, alldeles säkert. Så är det på så vis. Och ja, det var tydligen i fler länder som sagt var samtidigt. Och det var mest populära klippet och så vidare och så vidare. Ja, vad ska vi säga? Vi har sagt det förut och vi kan säga det igen. Vi är inte alltid genom imponerade av alternativrörelser och den verksamhet som bedrivs där. Det saknas enormt mycket. Man säger man kommer med lösningar. På vad? Man har för fan inte klarat ut vad som är problemet. Eller har vi missat den detaljen när vi inte har sett det? Eller vad är meningen? Eller kanske är det något annat problem som är mer överskuggande och mer viktigt? Som inte är en konsekvens av de mest fundamentala delarna. Som att ta de delar som till exempel finns i det moderna kriget som ändå måste anses vara... Alltså de visste inte vad moderna kriget var. Nej. Men är det inte liksom lite risk för att man kanske gör lite sneda bedömningar då? Vad är det vidare? Nej, det är inte det. Men det känns inte som barn som håller på. Jag vill ha. Mamma. Mm. Det känns inte så moget det där. Alltså. Det känns lite snudd på iskallt. Faktiskt. Ja. Men det kommer att visa sig. Det är helt jävla hugget i sten alltså. Jaha, och det är ju som sagt i Kina som det här Evergrande har vissa problem då. Och märkligt nog då, och nu tänker vi i termer av att det är någon som har planerat här. Och Kinas erfarenhet av ett fåtal svenskar som på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter är inte att betrakta som ringa. Alltså den är ganska stor. Och för eget vidkommande så anser då Peking att det, man pratar alltså om 200 år då. Give or take. Ja. Det är ju lång tid. Eller hur? Det är en lång tid. Mm. Det finns ju etablerat här och var med någon annan sån här techmiljardär på Nasdaq och sådär, va? Tror jag. Mm. En och annan börjar vissa i en och annan Alibaba-styrelse som direktör där och hej och va? Lite sånt. Mm. Djupa staten finns i Kina, ja. Och nu har man då jättekonstigt faktiskt så att säga 39 byggnader då är på något vis illegala. Och måste demoleras inom 10 dagar enligt officiella dokument. Mm. Man kanske kan flyga in flygplan i dem så de ramlar ihop i avtrycken. Och så evakuerar man innan så det inte blir några personskador. Det liksom måste ju vara en metod man kan använda sig av. På så vis så, jag vet inte, eller är det så att någonting ska döljas i de här husen? Eller finns det någonting i de där husen som inte ska fortsätta att
aktivt fungera. En minskad interoperabilitet, va? Eller hur fan är det där egentligen? Vad är det man vill åstadkomma här? Det är så mycket dassig bokföring som i Building 7 där som man måste sopa igen. Nej. Det där är staten på något vis som... Det kinesiska kommunistiska hårda diktaturstaten naturligtvis, säger då svenska medier. Nej, vi är inte nödvändigtvis kanske så. Alltså, jag tror att den kinesiska djupa staten och de här fastighetsbolagen och har någon, det kanske finns någon teknologisk verksamhet i de här husen då till exempel. Kan det vara så? Ja. Men att man bara tar över dem där, exproprierar dem där, det verkar ju... Det går inte lika bra då av någon anledning. Nej, men vi vet ju inte. Vi får väl se vad det mynnar ut i. Det kommer att visa sig. Vi har en aning. Vi har flera aningar faktiskt. Och ja, det är ju mycket som sker och vi har alltså... Hur mycket som helst som händer hela tiden nu. Och det är ju faktiskt lite speciellt får man säga i det här. Och den här historien i USA och valet till exempel. Ja, man måste alltså ha en topp då. Alltså så att säga, som mynnar ut i en, om man säger som så här, att stresskonen då lite grann alltså. Ledningen ska sitta längst ner i stresskonen i det här då. Och det är ju, ja, vad man ska säga. Roligare är det ju inte att leda. Man har mest saker att tänka på då, den som gör det. Det är ju bara så. Det är klart att alla skulle väl vilja gå runt och vara helt bekymmerslösa. Men det fungerar inte så i verkligheten. Vi måste ta vårt ansvar. Vi måste finna lyckan på resan. Och den resan går i och genom oss själva. Och vår egen förmåga att utvecklas. Att ifrågasätta våra egna känslogrundande värderingar. Alltså ni tycker väl inte att jag låter tjatig med de där... mantramässiga rabblingarna. Nej, det tycker ni inte. Ni tycker det är jättebra. Ja, det blir så i alla fall nu. Som sagt. Ja, och Anders Lindberg. Ja, vad ska jag säga? Han är ju som han är. Alltså, ja. Trumps nästa period kan bli värre än den första. Och ja, jag vet inte. Ja. Viktor Orbán har skapat en manual till hur man monterar ner demokratin inifrån. Hans recept är i grunden enkel. Undgräv institutionerna. Jaha, minsann ja. Är institutionaliserad korruption ett problem för Anders? Eller det kanske inte finns då? För annars får man ju säga att det är en förutsättning för att få bort den här jävla korruptionen som är institutionaliserad. Då måste man ju på något vis göra någonting åt institutionerna. Och det går ju inte bara att gå in och ta över dem rakt av och lägga ner. För då kommer ju befolkningen att skrika rakt ut. Eftersom det här är institutionaliserat för deras vidkommande i medvetandet. Så det går ju inte. De ska göra något annat. Men vidare då. Den ungerska diktatorn börjar med att undergräva mediernas frihet. Aha, det där hornet alltså. Som Tengel har. Han undergrävde dem alltså. Och domstolarnas oberoende. Jaha, det är de där högsta domstolarna som är väldigt politiskt oberoende. Och det här som har att göra med utnämningsväsendet, särskilt i Sverige, som står ut som ett jävla fyrbåk i jämförelse med resten av världen. Det är ju konstigt. Det är ju jävligt märkligt alltså. Faktiskt. Jag vet inte. Är Anders så här dum?
Nej, det är han inte faktiskt. Han är tvungen att skriva så här. Och ja, och sen var det utbildningsväsendet. Har vi pratat om det här med språkvård och de här instanserna och institutionerna? Har vi gjort det någon gång kanske? Ja, det civila samhället. Ja, det har vi ju kanske pratat om, det här med vilket mindset råder då, eller vilken social psykologisk disposition finns i befolkningen. Går den att påverka? Går den att ändras? Går den att styra rent utav på ett sätt som är önskvärt för den vidare utvecklingen? Kan det vara så? Alltså, ja. Och så vallagarna. Valfusk finns ju inte i västvärlden. Det är konstigt att Anders tar upp alla de här. Han får liksom full hand i det sammanhanget. Mm, en riktig kåk alltså. Ja, ja. Ja. Några år senare kunde han i praktiken inte avsättas eftersom valsystemet var riggat och oppositionen splittrad. Jaha. Konstigt det där. Sossarna satt rätt länge, vill jag minnas. Det kanske var fel, jag minns fel. Ja, ja, ja. Räkna med att Donald Trump tar efter så mycket av detta som han kan. Han kommer även med all säkerhet återuppta sina goda relationer med Ryssland över Europas huvud och sitt förakt för traditionella allierade. Anders vill inte riktigt köpa det, att det är ingen som vill vara kompis med honom på riktigt. Det är det som är det trista för hans vidkommande. Han kan inte acceptera det. Att problemet med honom själv, det ligger hos honom själv. Inte hos omvärlden som ska anpassa sig till honom som han ser på saken. Det är inte så det fungerar. Och människor ska vara individer. Det vill säga, det är det enda människor kan vara. Odelbara. I den meningen att de kan bara uppleva sina egna känslor och tankar. Aldrig någon annans. Många säger att de kan det. Men ja, som sagt, alla diskussioner är inte riktigt meningsfulla att föra med avseende på den möjliga målsättningen, helt enkelt. Ja, om man fortsätter angreppen på NATO återstår att se, men risken är uppenbar att en Trump 2-administration försvagar väst och undergräver Europas säkerhet. Donald Trump var illa nog första gången, men vi bör nog förbereda oss på att uppföljaren kan bli betydligt värre. Ett år efter stormingen av Kapitolium har ett nytt försök till statskupp redan inletts. Vindarna mot Slussen i Stockholm ökar påtagligt. Det vet Anders Lindberg. Han vet det. Det finns inget att diskutera i den meningen. Och Anders, han är näppeligen så jävla imbecil så han tror på allvar på vad han skriver. Det har jag helt jättesvårt, och jag har väl pratat rätt mycket med han i verkligheten. Sådär, så att, jaha. Imorgon, idag alltså, så går det inte längre att handla med Evergrandes aktie. Bolaget har inte lämnat någon förklaring. Och ja, som sagt, det är som det är nu. Och det kommer dramatik längs vägen, tro ingenting annat. Jaha, hej, miljörörelsen har en liten kille skrivit då och frågat det fria då om då de här, ja, normalt sett som hämtar in information. Och har de fått en liten propå här från en liten kille. Han är kille på 40 år där, och han undrar lite om dubbelmoral då, och så att säga, med vänlig hälsning och vän av ordning då. Och då visar det sig då att när vindkraftbommen då, det leder till skövling av Amazonas regnskogar. Och det kan man ju undra, är det seriöst det här? Är det meningen det här? Ska det vara så? Och har man en soptunna nu så slänger man datorn i den. Och, eller hur fan är det? Sverige här, va? Olofsson. Mm. Den här klimat- och miljöbluffen, är den seriös? Ja. Men de är så hårt inpantade i det här alltså. De har intecknat sig så hårt. Så de måste ge sig en möjlig väg ur alltså. Jag gissar att älvar och skogsvård kommer bli väldigt angelägna frågor för miljöaktivister.
och klimatpundare. Det verkar rimligt. Fair, helt enkelt. Fine. Låt det bli så. Ja, det är speciellt naturligtvis. Och jaha, nu uttalar sig då, nu kommer vi tillbaka till vårt gamla Kobergåta. Och ja, nu uttalar sig HV första gången om den nya serien på tv alltså. Och ja, i en intervju med Expressen, kommunikationschefen Margareta Thorgren vill påpeka att scenen är en dramaproduktion och att man inte ska dra allt för långtgående slutsatser, skriver tidningen då. Och ja, Expressen frågar senare hur vår nuvarande kung då, Karl XVI Gustav, ser på uppgifterna om att hans farfar hade en hemlig affär med Haijby och betalat stora summor pengar för att köpa hans tystnad. Och det, oj, det kan man ju tycka är lite sådär, ja, speciellt alltså. Och ja, vad ska kungen in i det här göra? Konstigt det där. Kan det finnas mer sådana här grejer? Vi vet ju att kungens morfar var väl kanske av lite speciell karaktär och sort alltså. Ja. Man tänker till där. Kan man tänka på Epstein? Kan man tänka på Maxwell? Kan man tänka på Barbara's Finest? Kan man tänka på OS i Sapporo? Man kan tänka på OS i München. Man kan tänka Walter Sommerlöt. Man kan tänka arresteringsprocesser. Man kan tänka Raoul Wallenberg. Man kan tänka Ungern. Man kan tänka George Soros. Det finns massa saker man kan tänka här nu. Man kan tänka Folke Bernadotte. Och man kan tänka Kobergåta. Det finns ett litet pussel här. Men ingen känner någon annan. Någonsin. Jag visste inte ens vilka de andra var. Ja. Det hör till utpressningsbrottets natur att den som utsätts för utpressning för att skydda sitt anseende kan försätta sin situation där varje respons leder till misskreditering vare sig man betalar utpressaren eller inte. Det vore därför olyckligt att dra allt för långtgående slutsatser av betydelsen av de betalningar som på den tiden gjordes från den kungliga hovstaterna till Haijby, säger man då från den Margareta Thoréns sida. Och det kan ju kanske äga sin riktighet i någon mån, men man får nog fan tänka sig ändå alltså att det, ja, alltså jag vet inte, alltså vad är liksom misskrediteringen och vad var det som har ägt rum här egentligen och vad var de här rättsröteskandalerna egentligen och så vidare. Ja. Det är lite konstigt det där nästan, va? Får man väl säga. Märkligt. Den här tiden var förundlig. Utrikesministern var speciella. Christian Günther inte minst, men för aldrig Östen Undén. Man gick inte av för hacker heller. Vad hände egentligen i de här Washington-förhandlingarna? Vad hände Bosch-affärerna? Ja, vi vet ju att det här underkänsmaterialet från Stella Polaris handlades med 5 länder, båda sidorna i andra världskriget, det vet vi ju. Och vi vet att de här 2 Wallenberg-gökarna, ja, i alla fall utåt sett, kom en förklaring då att den ena hade blivit galen och gjort det här bakom ryggen på den andra. Det kan man snacka om förklaringstorka liksom. Ja, ja, ja. Han missade till och med när han fick det tyska örnens storkors av Adolf Hitler. Det missade den andra. Att den ena fick då. Jaha. Så kan det vara alltså.
Ja. Han hade visserligen, de hade visserligen tillgång till alla världens underrättelsetjänster. Man vet ju aldrig liksom. Det kan ju vara så. Man kan ju visst vara så. Kan man inte... Ja. Men eftersom ingen har bevisat det. Att det så, ja, då är det ju inte så liksom. Ja, man kan, alltså, man kan ju inte liksom... Om man hoppar ut från ett plan och så ramlar man ner på marken och slår i. Alltså, det är inte det bevisat att man inte kan flyga. Man kanske inte försökte flyga, så går det inte att veta. Så alltså. Hur ska man veta det? Att den som gjorde det verkligen försökte flyga? Och så här kan man hålla på och tramsa. Och det har man gjort. Tro inget annat. Tro inget annat alltså. Ja. Och ja, vad ska vi säga... Ja, det här kommer ju inte att ge sig. Alltså, det kommer att fortsätta helt enkelt till det här ska upp i just den verkligheten. Och tro inget annat alltså. De här sakerna vi har pratat om och nämnt idag som kommer att hamna i ljuset från verkligheten i den meningen. De kommer att komma. Så är det bara. Ja, vår historia är vad det är. Och med avseende på det kan man säga att vilka journalister vill då ta risken att göra Assange sällskap, frågar sig då den intellektuella och moraliska giganten Jan Guillou. För övrigt en ganska småväxt typ. Så det är ju tur att hans moral reser sig över den tämligen, ja, vad ska vi säga, ömkliga byggnaden i fråga då. Och anklagelser mot den amerikanska visselblåsaren avslöjaren var detsamma som riktades mot mig och Peter Bratt i den samtidigt pågående IB-affären, nämligen spioneri, krigsförbrytare och myglande regeringen anser nämligen alltid att det är spioneri för att avslöja krigsförbrytare och politisk mygel, säger Jan Guillou. Peter Bratt, han säger nog inte riktigt samma sak om Jan Guillou i det här, även om Peter Bratt hade då liksom en inte precis obetydlig del i det här, till exempel den avgörande och stora delen eller i princip allting, men hur blev det egentligen med straffen och såna här grejer och hur var det egentligen med Jan Guillou och Leif G.W. Persson här i Doris Hopp-härvan, Geijer-affären och Leif G.W. han sitter ju som expert nu i aktiesammanhang och ja, vad ska man säga. Och det är inte det enda lilla märkliga som Leif G.W. har gjort. Han satt ju på polishögskolan som professor, herregud ja. Och rektorn på polishögskolan hette, ja, Klänningen. Tänk att G.W. missade det helt och hållet. Det är ju konstigt alltså. Att det där kunde pågå liksom. Skarp polisprofessorn. Han var mest känd för att sova på soffan, det gjorde man ju stort nummer av, det var ju roligt. Ja. Ja, men ja, vad ska vi säga? Det jag en gång för länge sedan skrev om den politiska fången på Belmarsfängelset, Julian Assange, var strunt, inte osant, men strunt. Och därmed usel journalistik försöker han då krypa till korset eller vända under galgen och säga då. Förklaringen är pinsamt nog att jag inte kunde skilja mellan huvudsak och bisak, en av journalisters mest elementära grundregler, eller ska vi kalla det för grundförmågor att göra, eller förmågor att göra i grunden då sådär. Ja, och man har då visat från Wikileaks sida de här massa avarter på moraliskt beteende från amerikanska reguljära förbands sida. Och vad ska man säga? Och jag vet inte liksom att han nu kommer med den här jävla snyfthistorien. Det är liksom inte värt någonting. Han har haft tid på sig länge. Alltså inte nu när ja, så att säga, han finner sig själv liggande där. Det är liksom ingen som... Så vadå liksom? Är det någon som faktiskt ens bryr sig? Så vadå, vad vill han ha sagt då? Att det är ingen som tror på hans jävla stories överhuvudtaget i något som helst sammanhang. Det är bara så. Och det här med kommunismen och det här jävla skiten. Jo, men, jag tror det är rätt många som börjar fatta det här med kommunismen. Vad håller han på med för någonting? Jag menar, är det någon liksom som är intresserad? Det står ett par dojer mitt på golvet och det kommer upp en röst i dem där liksom. Är det någon som... Ja, nej. Och ja, vad ska man säga? Alltså. Ja, men å andra sidan grabbarna på Fagerhult. Fantastiska vilka lirare alltså. Vilka moraliska genier. Enormt alltså. Jag menar, jag säger så här att...
penningkåta lirare som ändå lyckas med konststycket att bli folkkära säger ju för jävla mycket illa om befolkningen, liksom att det kan bli så överhuvudtaget alltså. Men några ska ju ha flanellskjortan på sig liksom, det är bara det. Ja, och liksom gå i land med det här. Ja, och det fick ju bli dem då. Så, fantastiskt. Vilka sköningar alltså. Vilka sköningar. Ja, då är vi väl, ja vad han uttrycker sig om Julian Assange i fråga om då, så att säga, gentlemannamässighet då i förhållande till kvinnor. Det kanske han ska ligga lite lågt med helt enkelt. Jag är tämligen säker på att hans förhållande till sig själv imponerar nog inte på alla lika mycket om vi uttrycker oss som så. Då pratar jag om Jan Guillou, inte om Julian Assange alltså. Så kan vi väl säga. Jaha, och jag får nog påstå i alla fall att det här sitter och gnöla över då att Julian Assange, om ifall att han lämnas ut till USA, då kan man väl säga, så han avslutar så här Guillou då, att ja, Assange har oförskyllt fått för många konspirationsteoretiker på halsen. Det är en björntjänst att beskylla den svenska åklagarväsendet att gå CIAs ärenden eller att förtala de kvinnor som Assange gav sig på, avsluta Guillou. Jag vet inte. Ja, nu är det ju liksom färdigt för hans vidkommande här. Det går inte att säga så mycket mer. Jag menar, han måste ju veta att Thomas Bodström och Laila Freivalds och Heckscher räddade klänning på jobbet. Till jobbet på polishögskolan för det första. Och sen i förlängningar en eller två gånger på tjänster. Ja, det måste han känna till. Mm. Han måste veta att Leif GW satt där ute. Eller? Han måste veta att Thomas Bodström, advokatbyrå, är ihop med Claes Borgström. Mm. Han måste veta att Anna Ardin var verksam inom Broderskapsrörelsen. Han måste veta att hon var politisk sekreterare åt Claes Borgström. Eller han vet inte det. Han vet inte att de känner varandra. Han har ingen aning. Och även om de känner varandra och det här, så hade det här inte med någonting med sånt att göra. Alls. Alltså, det är så hål i huvudet som det kan bli. Och det är tur att Jan Guillou har ett hattnummer som är väl tilltaget, skulle jag kunna säga. Så det får plats till ett stort hål i det där huvudet. Ja, det måste vara det. Så det blåser igenom det, så det viner i skallen på honom liksom. På något vis. Det är ett stort hålrum, tydligen, i det där huvudet. Ja, och det är ju lite som det är. Och det är speciellt helt enkelt när de här folkkära får löpa gatlopp på det här viset. Och som sagt, det finns inte mer att säga egentligen i den meningen med Jan Guillou, utan han säger det så bra själv, och det gör han garanterat inte frivilligt. Sudans premiärminister avgår. Vem som så att säga håller på med bolagsverksamhet i Sudan till exempel, och Sydsudan och folkrättsbrott och såna här grejer, det tror vi också sitter lite ihop med då familjen Vettje och ja, familjen Lundin och Vettje Skanska, cementmonopol och så vidare. Ja, just det, Lundin och Wallenberg, ja, just så var det ju också. Ja. Mm. Ja, kan det vara så? Det kan det vara, ja. Det kan inte vara på något annat sätt. Jaha, och för det ska bli lite mer komiskt så kan vi konstatera då att Berlins
Kollektivtrafik då, operatören där, BVC, har hittat på ett nytt sätt att lugna stressade resenärer, då skriver tyska medier. Och ja, de erbjuder resenärerna att köpa dagsbiljetter med hampaolja på och utlovar en lugnande effekt när de här äts. Biljetterna kostar nästan 9 euro, drygt 90 kronor, och tillverkat av ätbart papper och har max 3 droppar hampaolja på sig. Det finns ingen risk att man blir hög då oljan innehåller inte THC, lovar BVC då. Ja. Och biljetten är giltig 24 timmar. På det här sättet kan du enkelt resa runt i Berlin en hel dag och sedan helt enkelt svälja julstressen med din biljett, skriver företaget. Samtidigt understryker de att det här är inte ett ställningstagande i fråga om legalisering av cannabis. Även om det kanske möjligtvis låter precis som att det just det handlar om, men det är det alltså inte. Vi är emot all användning av droger oavsett om de är lagliga eller olagliga, men vi är öppna för helt ofarliga substanser. Ja, vi får väl i det fallet anse att de måste väl ändå mena då att man, helt ofarliga substanser, det är väl allt vad läkemedelsindustrin producerar överhuvudtaget, eftersom de inte håller på med enskild vinstmaximering överhuvudtaget. Så är det ju. Så det måste ju vara så. Alltså, det här är en parodi som vi inte har sett hittills på. I alla fall har vi inte sett nivån på parodi så här utpräglad som vi ser idag. Och det är ju lite speciellt. Det betyder någonting, faktiskt. Jaha, jag har gjort mitt bästa för att stoppa landet från att hamna i en katastrof, säger då Sudans premiärminister Abdallah Hamdok när han avgår. Och alternativet var säkert mindre trevligt. Så kan vi väl säga. Och det här rullar på som det ska, naturligtvis. Och det är lite speciellt, får man nog säga, överlag nu i de delarna. Jaha, det är så här med strategiska förträngningar som vanligt. Och ja, hur blir det egentligen med rekordår för Suezkanalen? Var ju konstigt. Det är lite speciellt. Vad är det där egentligen? Man tänker, det är som jätte... Allting var jättedåligt. Är det någonting som är fel här alltså? Har det rört sig mer varor alltså? Men ja, inte det konstigt. Fast det har rört sig mer varor, så finns det inga varor på något vis, eller? Hur fan är det här? Ja, det är ju lite sådär. Man får tänka till här nu. Finns det tankar bakom det här, eller vad är det för någonting? Ja. Ghislaine Maxwell har en bror som säger att hon kommer inte namnge några andra förövare i de här sammanhangen då. Då kanske man undrar vilka då? Finns det andra? Vet hon om det? Blir det inte, om hon vet, säger det, att hon tänker inte namnge andra människor som har funnits inblandade. Är inte det en uppenbar risk för att hon ägnar sig åt skyddande av brottsling här nu? I den meningen. Och hur blir det då egentligen då om det visar sig att till exempel Bill Clinton har funnits med i de här sammanhangen? Jag menar, han har varit presidenten då, inte det allvarligt? Hur vet man helt säkert att Bill Clinton inte har utsatts för påpressning eller påtryckningar politiskt, eller politiska påtryckningar? Hur vet man det? Borde man inte ta reda på det? Ska man strunta i det? Kan de här påtryckningarna ha resulterat i lagstiftningar som kanske har gynnat en part eller en annan? Jag vet inte vad det skulle kunna vara för någon part, men det var ju något tal där som han höll då, för någon telefonfirma, eller hur fan var det där? Jag tror 2009 tror jag det var, och jag tror Donald Trump tog upp det 2016, alltså det verkar ju ha pågått en stund det här. Det är konstigt. Det är konstigt. Ja, så där alltså. Som sagt, det här är ingenting för småhandlare. Det här är ingenting som man behöver bry sig om. Handlar om pedofilverksamheter på det sättet, i annan mening än att det här är ren och skär utpressningsbusiness när det är underrättstjänster inblandade. Och visar det sig då till exempel att den här amerikanska presidenten har fattat massa beslut under tvång, eller tvångsmässighet, hur blir det med giltigheten för de här besluten egentligen då?
Kanske det här har varit satt i system. Kan det vara så? Att det finns massor med beslut som egentligen saknar laga grund. Jaha. Det skulle kunna vara en tanke. Ja, vi lär få se. Vi lär få se helt enkelt. Jaha, och på tal om det så Bill Clinton, han borde då i något sammanhang då, eller rättare sagt, tänk om Bill Clinton var pressad av främmande makt. Under hela rättegången mot Ghislaine Maxwell, som befanns skyldig den 29 december för att rekrytera och smugglat unga flickor för den dömde pedofilen Jeffrey Epsteins sexuella preferenser då, och eller sexuella människohandel, citerades av ex-presidenten Bill Clinton som stammis på den bortgångne tycoonens privatjet som kallas för Lolita Express. Och ja, vad ska vi säga? Det är nog inte riktigt bra det där att man valsar runt statschefer där. Alltså. Skulle kunna tänkas komma sig ut efter. Och tänk de här korkade underrättstjänsterna som inte förstod att de här kunde utsättas för utpressning. Det väcker inga tankar hos människor när man uttrycker sådär, nej. Jo, det gör det. Jag vet att det gör det. Och det är jävligt bra och det är det som är meningen. Även om det är spydigt och raljant och så vidare. Men det är precis vad det som har varit själva syftet bakom det. Så är det. Jaha, och som sagt, de här PCR-testernas nödgodkännande upphör då, ja, den 31/12/2021, då är de inte godkända och ja, det är bara som det är och nu är det annat. Det är en ny vecka och det är nya tider i den meningen också. Jaha, och slump ska vi kanske prata om. Det är ju lite vad det är, eftersom otur är vad det är och tur är när omständigheter kommer till förberedelser. Och det här har naturligtvis man rent språkvårdsmässigt försökt hantera på något lite mer tillkrånglat sätt, så folk inte ska förstå att det här är egentligen helt banalt. Det är väldigt få saker inom alltet då som ja, saknar koppling till något annat. Det är ju liksom på det viset. Och slump är något som avgör vad som händer då händelseförloppet inte är deterministiskt, alltså inte till alla delar beror på vad som hänt tidigare. Och eventuella avvikelser inte kan förklaras med medvetna handlingar. Ja, som sagt, det är lite språkvård här. Och slump används för att beskriva oförutsägbarhet som vanligen beror på en eller flera orsaker och skiljer mellan deterministisk slump som handlar om oförmåga att analysera bakgrunder och orsakssamband och indeterministisk slump som inte kan förklaras på det sättet då. Och ja, vad ska vi säga? Och det här har naturligtvis C.G. Jung och flera andra har lagt sig i det här naturligtvis. Och vad blir det då av det här i grund och botten? Det går liksom inte med vanlig logik i de här sammanhangen. Det duger inte. Och det man skriver här när man försöker förklara det här, det är ju liksom ren rappakalja. Och ja. Man kan ju säga så här, en mindre vedtagen definition på ordet slump är en akronym för strategiskt löpande underrättelse styrd målsökande planering. Så kan man ju säga. Och allt det där som de skriver till för att dölja det lite mera grundläggande, fundamentala och helt uppenbara faktum som råder i det här. Det kan man ju lugnt konstatera. Och det ska vi nog inte glömma bort i vad som kommer nu. Vi tog upp det här med att svenskarna som har skänkt mest till Clinton, vi behöver inte fördjupa oss i vilka det är. Det kan alla räkna ut själva och en del är numera åtalade för folkrättsbrott helt enkelt. Och parlamentet i Sydafrika brinner och det är ju som det är naturligtvis. Och
ja, EU-kommissionen vill lista kärnkraft och naturgas som hållbara. Det vet ni ju om vid det här laget. Och Sudan släcker mobilnät för att stoppa demonstrationer. Och vilka som finns i Sudan i de här sammanhangen, det tror jag inte heller vi behöver fördjupa oss i, helt enkelt. Och vi har gått igenom en massa olika saker som händer och vad det här för med sig och varför det händer och vad som ska komma sen. Och vi kan hur säkert som helst konstatera att nu står vi inför övergripande förändringar. Det kommer att bli rättegångar på Guantanamo, Kuba. Det kommer att bli beläggning på de här säkerhetsbyggnaderna som Sverige har byggt här. De där två företeelserna, de är sammankopplade. De här globalistintressena som har verkat under flera hundra år, när det gäller 1900-talet i en utsträckning som är närmast obegriplig. De har legat i herrejävlar alltså. Det har de gjort. Det har man väl märkt det. Upptäckt det. Förstått det. Insett det. Ja, då blir de egna föreställningarna lite annorlunda på en gång. Det var inte mycket bevänt med det där egentligen. Billiga hästhandlare, schackrare, charlataner. Eller vill de göra gällande att de har en moralisk resning och andlig hållning som motsvarar vad som kommer ur käften på dem? Intressant. Vad fint. Lyckan kommer och lyckan går, kan man säga. Om man vill vara vänlig i det. Ja, med det, kära vänner, så ja, jag vet inte. Det är ju lite svårt att så att säga undvika det här bruset eller den här stormen som pågår runt husknutarna, runt stugan Sverige, eller ankdammen Sverige kanske vi ska säga. Det är det ju. Och vad säger de svenska politiska partierna i de här sammanhangen? Och en enda av de frågor som jag pratar om idag här. Vad säger alternativmedierna om det här? Ja, de säger ju samma sak som de etablerade politikerna gör. I och för sig. Största möjliga tystnad. Det är fantastiskt. Men ni ska ha tack. Ni ska ha det största av tack. Ni är fantastiska. Det här går fantastiskt bra också. Det har varit en fantastisk tid det gångna året. Och det kommer bli en ännu mer fantastisk tid det här året som kommer. Vi kommer få uppleva saker tillsammans som människan aldrig upplevt. Vi har vår roll att spela. Och den ska vi se till att fylla väl. Med det, kära vänner, så har vi dragit igenom det första av mysen det här året. Och ja, vi får väl se hur upptrappningen går till angående det här jävla, den här jävla luren som styr Katla alltså. Och som sagt, den måste man ha kontroll på. Man måste ha kontroll på techjättarna och man måste ha kontroll på underrättelsetjänstkollektivet. Och det har man redan i de väsentliga delar, eller de vitala delar i alla fall, som krävs för att genomföra det här. Och det kommer att bli ett spännande 2022. Var så säkra. Och med de orden så får jag önska er en trevlig måndagkväll. Och vi hörs på onsdag om inget annat och oförutsett inträffar. Okej, trevlig måndagkväll då på er.